tillbaka mot den här lite banan. Då får de fast reda på hur det är att åka. Då blir de då två bilar som går upp emot första kurvan. Det är Tobias Jeppsen ifrån Ekosid som har sin röda Opel till ledning. Och då kan vi redan nu be de här supermotorgrabbarna göra sig klara, för att direkt efter de här debutanterna så har vi möjlighet att släppa ut er innan vi ska börja åka final. Så ni supermotorgrabbar, hör det här, gör det klara, vi ska få åka lite mer race nu efter de här debutanterna. Ni ska få åka lite mer hoj nu. Direkt efter de här debutanterna så tar vi ut de här tre hojarna supermotor, så får ni gasa lite grann. Debutanterna får känna på hur det känns att åka under riktigt